Nu har det blivit dags att börja prata om de tre stycken trigonometriska funktionerna som vi kommer behöva lära oss. Och de kallas för tangens, sinus och kosinus. Och de fungerar ungefär på samma sätt. De alla kommer att jobba med rätvinkliga trianglar. Och de här finns på ert formelblad, men det är viktigt att man lär sig hur man använder dem. Först ut är tangens. Så nu ska vi ta och definiera vad tangens för en vinkel är för någonting. Och till vår hjälp då så ska vi ta en bild från formelbladet som används just för att beskriva det här sambandet. Vi har alltså en rätvinklig triangel, vi ser här, rätvinkel, som har sidorna A, B och C. Och spänns upp av den här vinkeln V här. Och det man kan säga om tangens, det är att det är ett förhållande mellan katetrar. Då får vi tangens för den här vinkeln. Och man brukar skriva det så här. Tangens V, alltså tangens för vinkel V, är motstående katet genom närliggande katet. Då måste man ta reda på, vad är motstående och närliggande i det här fallet? Jo, motstående katet är helt enkelt den som är motstående till vinkeln, den som inte sitter ihop med vinkel V här. Så det är B då. Och på samma sätt då kommer närliggande katet att vara den som sitter ihop med vinkeln. På formelbladet står det inte så här, utan det står istället bara tangens för V är lika med B genom A. Men det är bra att tänka sig det här i formen motstående katet, närliggande katet. För då blir man inte lurad om de bestämmer sig för att flytta vinkeln. Vi ska titta lite mer på det längre fram. Vi sa ju att alla de här skulle fungera ungefär på samma sätt. Så att vi kan använda samma figur egentligen när vi definierar vad sinus för en vinkel är. Samma bild från formelbladet. Vår lilla rätvinkliga triangel. Men i tangens så var det katetrar som var viktiga. I sinus, då är det istället motstående katet och hypotenusan som är viktig. Så att vill jag ha sinus för vinkel V här, då måste jag ta motstående katet, alltså B i det här fallet, delat på C. Då får jag fram sinus för vinkeln. Jag får alltså inte fram vinkeln i sig, men jag får sinus för den. Och på formelbladet så skriver jag då istället sinus för V är lika med motstående katet B genom hypotenusan C. Kosinus och sinus låter nästan likadant och praktiskt nog så fungerar de nästan likadant också. Vi tar upp vår lilla triangel igen och så tänker vi så här. Kosinus för vinkel V, det är alltså närliggande katet genom hypotenusan. Så det enda egentligen som har förändrats från sinus här, det är att nu ska vi använda den här delen istället för den här. Skriver vi den som vi har den på formelbladet så säger jag att kosinus för V ska vara närliggande katet. A då i det här fallet. Genom C. Och det är viktigt att tänka på här att vi beräknar ju kosinus för V när vi gör A genom C här. Och inte bara vinkeln. Vi ska längre fram titta på hur man får ut bara vinkel V då. Men i början här så ska vi titta på hur man beräknar sidor med en bestämd vinkel. Som ni förhoppningsvis har märkt så har miniräknaren dykt upp här. Och det är för att när vi jobbar med de trigonometriska sambanden så behöver vi ha lite räknehjälp i de flesta fall. Och i ett försök att förvirra er så kommer det inte att komma i ordning utan jag kommer bara ta en uppgift och så ska vi utifrån den ta reda på vilket av de här tre vi ska använda. Och i den här figuren nu ska vi ta reda på hur lång sträckan som är markerad med x är. Och vi har alltså att hypotenusan är 12 och vinkeln är 35. Och det man får göra nu är att man plockar fram de här tre sambanden och studerar dem och funderar på vilken kan jag använda? Vilken av de här innehåller sakerna jag behöver? Så vi plockar upp de här lite snabbt. Från formbladet så ser det ut så här. Vi får alltså vår lilla bild som vi hade förut. Och så får vi de här tre sambanden. Och nu ska vi ta och studera de här. Vad vet vi om dem? Jo, om vi tittar på den här. Vi vet hypotenusan. Och vi vet inte motstående katet. Okej, hypotenusan. Ja, då kan vi ta bort tangens direkt då. Och sen ska vi ha motstående katet B då. Så kan vi ta bort kosinus också, för den jobbar ju faktiskt med närliggande katet. Så vi vet alltså att det är sinus som gäller. Och då tar vi helt enkelt vår sinusform här. Och så stoppar vi in det vi vill ha. Vi vet ju att vinkeln V här är 35 grader. Och sen vet vi då att B är vår okända X då. Och C är 12. Så vi fyller på den här med det vi behöver. För att få x ensam nu så multiplicerar vi med 12 på båda sidor. Och får då att
x kommer vara lika med 12 stycken sinus för 35 grader. Det är alltså multiplikation emellan här. Och det här kan vi slå direkt på räknaren om vi vet hur vi gör. Och det första vi måste tänka på är att vi kollar här. Det behöver man göra en gång egentligen. Men vi trycker på mode. Och så går vi ner här och så ser vi att det står radian och degree. Och vi har ju det här i grader. Så då ställer vi om min räknare så att vi ser till att den står på grader här. Degree. Och sen tar vi second quit. Och nu kan vi slå den. 12 multiplicerat med. Och här har vi våra tre stycken trigonometriska funktioner. Sinus, cosinus och tangens. Och så kan man stänga parentesen om man vill vara ordentlig. Men det kommer funka ändå. Så. Den kommer alltså vara 6,88. Så x i vårt fall här är ungefär 6,88. Och det gäller då för den här triangeln. Därför att de här sambanden ger oss till exempel förhållande mellan vissa typer av sidor. Så att börja alltid med att bestämma vilket samband ni vill använda. Och sen så skriver ni upp det. Stökar om det så att ni kan skriva det på miniräknaren. Slår det på miniräknaren. Det kommer att komma andra saker senare, men det är en ganska bra bassteg att göra. Här har det gått och blivit lite annorlunda. Men vi ska fortfarande beräkna storleken, fast nu på x och y. Men vi ska använda de här trigonometriska sambanden. Så vår triangel är fortfarande rätvinklig. Men nu har vi flyttat vinkeln, den är inte längre här nere, utan den är här uppe. Och det finns ganska många sätt vi skulle kunna göra det här på. Vi skulle kunna ta och räkna ut den här vinkeln. Vi vet ju att den här vinkeln plus den här ska vara lika med 180. Men det egentligen så behövs det inte göras därför att trigonometriska samband jobbade ju med närliggande och motstående och sådär. Så det egentligen bara förändrar hur vi ser på den. Så om vi plockar upp vår mängd samband igen och så tittar vi på den här. Jaha, i den här så är vinkel V här nere och då är det här den motstående. Men i vårt fall är det ju y som är den motstående till den här vinkeln och x som är den närliggande. Så att vi flyttade vinkeln här har bara förändrat egentligen vad vi kallar dem. Hypotenusan är den samma i båda. Men säg att vi ska ta och beräkna x först här då. Ja, x är ju närliggande till 42. Och sen har vi hypotenusan som vi vet. Så att om vi tittar på den här, cosinus. Den är ju faktiskt bara cosinus för vinkeln, 42. Ska ju vara lika med närliggande, ni ser här a där, eller i vårt fall x då, genom 18. Skriver vi om den här nu, multiplicerar med 18 på båda sidor, då får vi då att x kommer vara lika med 18 cos 42. Det ger ju i sin tur att x kommer vara, och det får vi slå på räknaren. Så 18 multiplicerat med, och vi kan ta multiplicerat här, eller vi kan bara skriva den så här, cos 42. Och får att den är 13,37. Så vi säger då ungefär 13,38. Eller om vi var, hur vi nu vill avrunda den där. Så att, ja, vi har beräknat x nu. Men om vi ska beräkna y då? Ja, vi skulle kunna räkna ut den där och köra cosinus på alltihop. Eller vi skulle bara fundera på, ja, det här är ju motstående. Vi borde kunna köra sinus på den. Så sinus för 42 grader kommer vara lika med y genom 18. Det ger ju sin tur då att om vi stökar om den här på samma sätt då, multiplicerar 18 på båda sidor, så kommer y att vara lika med 18 sinus för 42. Får vi också slå då. 18 sin 42. Och får vi att den här är 12. Så y i det här fallet är då ungefär 12. Och vi vet ju att den här rätvinkeln, så skulle vi kunna testa det här nu om det funkar. Därför att Pythagoras sats borde ju gälla den här. Det borde betyda att 18 i kvadrat 324 borde vara ungefär lika mycket som de här i kvadrat. Därför att vi har ju avrundat lite grann här. Vi kan ta 13,38 i kvadrat plus 12 då i kvadrat. Ja, det var ganska nära. Vi får tänka att avrundningen har ställt till det lite grann. Och det skulle vi egentligen kunna gå tillbaka och gjort innan. När vi räknat ut en sida här så skulle vi kunna använda Pythagoras sats för att plocka ut den sista. Men det går ganska snabbt att slå det här med hjälp av sinus, cosinus och tangens.
Så det är bra att träna på den biten också. Vi ska ta ett litet verkligt exempel, eller ett användningsområde för de här. Nu har vi en del av varpen som jag snott från Google Maps. Och så tänker vi så här, hur bred är den här delen? Ja, säg att vi står här. Och vi vet hur bred den är. Då vill vi veta det här avståndet. Och då tänker vi så här, ja, ska jag simma över och mäta medan jag simmar? Det kommer nog inte gå så jättebra det. Så att istället så tar vi och tänker oss att vi går längs den här stranden. Och vi tänker oss då att då bildar vi faktiskt en liten rätvinkeltriangel så här. Här kan vi ganska enkelt mäta. Vi kan säga att det blir 90 meter att gå här. Och har vi en kompass eller någonting, då skulle vi kunna välja en punkt på andra stranden här och kolla vad är vinkeln mellan de här då. Och få fram att den är 70 grader. Och så ska vi ta reda på vad är x i det här fallet. Och sättet vi gör det på nu, det kommer helt enkelt att vara att vi måste ta och använda våra trigonometriska samband. Och jag hittar min färgpalett bara. Så där. Och så tänker vi, de trigonometriska sambanden säger ju att vad vi har och vad vi måste ha fram för att kunna använda dem. I det här fallet så vet vi att vi har en katet här och en katet där. Men vi vet ingenting om en hypotenusa, så att kosinus och sinus går bort. Men tangens jobbar ju bara med förhållande mellan katetrar. Så då kan vi tänka oss att tangens för 70 grader kommer ju vara lika med x genom 90. För den säger motstående genom närliggande. Motstående, närliggande. Multiplicera båda sidor med 90. De tar ut varandra. Då får vi att x kommer vara lika med 90 stycken tan 70. Och så får vi slå det här på min räkning. 90 tangens 70. Vi har ju ställt om det till grader, så att nu börjar det funka. Vi får fram att varpen är ungefär 247 meter. Om den här är mätt i meter då. Bred i det här fallet. Och sen är det inte så mycket mer med det. Man tar reda på vilken av de här tre som vi kan använda oss av. Alltså vad vet vi om figuren som vi har fått fram? Eller vilken figur kan vi rita med uppgifterna vi har? Och sen smäller man in sina värden i den och så ser man om man kan få ut den okända.